Måste få prata om någonting. Hallå. Hallå. Jag måste måste få prata fisk. Alltså är det sån fisk efterhands? Ja. Jag står ju bara här och läser sitt livbladet. Vad är det här liksom? Vad är det här? Det här är en massa nya växter som har kommit in. En sån superduper jättebunt med Cryptocoryne aponogetifolia. Och vad har man den då? Ja, den kan man ha i akvariet. Väldigt bra växt till Malawi Tanganyika kvar. Men även vanliga kvar. Utan grönkål, kan man ha på mackan? Helst inte. Nej. Bättre i akvariet. Ja. Ja. Så det är det mer? Mer? Ja, mer. Jag fick höra att akvariehelgen är på gång. Va? Ja. Det är det. Jag kan inte säga så mycket mer om det, men att jag såg det, sett det, hört det och sådär. I april nästa år, tydligen. 2023. Mm. Och i Göteborgsområdet då. Det är ju bra. All right. Det är kul. Så att vi får fira lite liksom. Ja, fira det. Vi kan, jag har en kopp. Ja. En Nordsa akvariehobbykopp. Ja. Om man vill ha en sån. Hur går man ändå? Ja, man kan väl lägga upp en fin bild på en fin fisk i kommentarsfältet på Facebook. Och sen så lottar vi ut den. Typ. Om man inte har några fiskar då, kan man ta en bild på sin mormor? Det blir konstigt, tycker jag. Bättre att ta en bild på en fisk, tänker jag. Okej, okay. Vi håller oss. Vi lämnar mormor utanför. Ja, mest... Ett akvariskt tema i alla fall. Okej. Okay. Ja. Mm. Och så låter vi ut till nästa klipp. Räcker det? Nej. Nej, vi tar en fisk då. Ja, det är bra. Ja, vi ska se, vi ska börja här borta. Med en fisk som kom in förra veckan, tror jag det var. Vi ska köra ett extra pris på dem. Det är ju de som har en lite rödorange ryggfena och som ser lite rovgiriga ut. Det är ju en Dimerochromis strigatus. Det här är ju en ganska blivande stor malawisiklid. Ordinarie pris är 279 kronor styck. Antingen så kommer jag köra 300 kronor för ett par. Eller om man vill ha 6 stycken för 600. Det är alltså 100 kronor styck. Om man köper 6 stycken eller fler. Och det borde gå att plocka ut honor och hannar, men... Ja, de mindre brukar vara honor och de större brukar vara hannar. Man ser dem som börjar färga lite grann. Så Dimerochromis strigatus. Sen så ska vi kika på lite nykomna stora fiskar för en gångs skull. Har vi en jättestor fin fisk där inne. Det är en Ophthalmotilapia foai. Ursäkta mig, nu sa jag fel. Cyathopharynx foai. Och där har vi en hanne som färgar lite smått. Han kan bli alldeles svartblå när han blir större. Och där ska det finnas 2 hannar och 3 honor. Så det var roligt att få in lite stor Tanganyika för en gångs skull. Sen så ska vi kika på en annan afrikansk cyklid. Som jag inte har haft på ett tag. Det är Oreochromis mosambicus, alltså en mosambiktilapia. Och de är ganska små, men man ser redan när de börjat färga. När de är vuxna sen då, framförallt hannarna, blir nästan kolsvarta på kroppen. Och så, kolla, nu håller de på att spänna sig där. Lite silvriga på kinden. Och så får de röda fenor. Vi har en hanne som har tagit över en liten revir där borta. Det här är en munruvande tilapia, som många andra ciklider från Afrika. Så, och så ska vi kika på några andra få som kom in. Jättefina. En sandciklid, Cenotilapia spiloptyrus från Mabilibili. Tyvärr så var det inte så många, det är bara 3 stycken, men de är stora och fina. Det betyder världsdel. Det har kommit in lite Black Ghost-knivar i bra storlek. Det är en sydamerikansk knivfisk. Och de som jag har här, de är runt 25-30 cm. Fungerar med ganska mycket egentligen. De är ganska snälla, förutom det att de kan äta småfisk då. Men det är liksom ingen aggressiv fisk på det sättet. De blir ganska stora, uppåt 50-60 cm. Så att ett stort kar är bra att ha. Men en riktigt häftig fisk, så att har man ett större akvarium med lite blandade fiskar som inte är så aggressiva, så passar den sig bra.
sen så tänkte jag köra lite diskus utförsäljning här nu, för nu har jag inte jättemånga kvar. Jag har 4 stycken här i, storlek små medium, och 2 stycken stora här i. Jag kommer köra halva priset på all diskus jag har kvar, och det är de som är här, och sen så har jag 2 till som är lite mindre. Så halva priset på all diskus, ja, hela helgen. För att göra lite plats helt enkelt. Så det finns, det är väl egentligen Marlboro Red allihop. Och så har jag nog en vit och en annan sort i ett annat kvar. Så de är inte många, men de är billiga. Men jag fick på med lite guppis. Lite grann samma sort som förra veckan, så vi behöver inte gå igenom alla dem. Men det är påfitt ganska gott och väl med dem. Men guppimixen jag har här, det är en himla massa olika sorter. Jag tänkte köra lite extra pris på dem också. Ordinarie pris är ju 45 kronor styck, och så 4 stycken för 150. Nu kommer jag köra 4 stycken för 100, eller 10 stycken för 150. Så att vi köper av 10 stycken, så är det 15 kronor styck. Det är inte dumt. Sen ska vi se här, vi hade nog inte så mycket mer här, men vi har... Här har det kommit in lite roliga grejer. Vi har kommit in dels sådana här guldiga elefantsnäckor, där själva snigen är helt gul. Det här är ju en allätande snäcka, så de äter ju liksom allt de kommer över. Kanske inte nödvändigtvis alger så där jättebra, men de är ganska stora med. De kan bli uppåt en 7-8-9 cm över skalet då. Och sen har det även kommit in några som är svarta med gula prickar på, där själva snigen är liksom svartgul prickig. Och de har jag aldrig haft innan, de var jättehäftiga. Även i samma kvar har kommit in ett gäng räkor, både Blue Dream och Bloody Mary. Har även kommit in nya såna här små moskitorasbora, alltså Boraras Brigitae. Det är en liten nanofisk som blir alldeles röd med ett svagt streck på kroppen. Passar bra om man har väldigt små kvar, eller bara vill ha väldigt små fiskar. Yes, vi har kommit lite växter. Inte super mycket, men en hel del i alla fall. Och vi ska kika faktiskt när vi ändå är här på... Så ser vi kan hitta dem. Det har kommit in 2 stycken häftiga kampfiskhanar. Så ser vi om vi kan hitta dem. Nu ser jag ingen som har varit på det. Men de går där, jag lovar. Det är 2 stycken, de heter, vad heter de? Black Samurai. Så det är 2 stycken kortfenade hanar. Så det går en i varje kvar här. Så är man intresserad av dem, så finns det. Och sen så hade vi, ska vi se här, vi kan lika gärna kolla här när vi ändå håller på att prata kampfiskar. Det är påfört ganska mycket med diverse kampfiskar. De allra flesta är ju långfenade, men det finns några kortfenade. Det är halfmoons, och det är, vad kallas de för, det har en platinum, en sån dum på ear. Och det är lite alla möjliga. Så det finns gott om kampfiskar. Jag kan också nämna att i detta kvaret här så finns det nyinkomna slöjansistus i stor storlek. Jag ser inga nu, men det finns både vanliga och albinoslöj i ganska rejäl storlek, 10 plus centimeter. Så att letar man efter det så finns det. Sen har vi påfört med ganska mycket gurami, både marmor och guldgurami. Det är svårt att se dem för att det är så mycket fisk i vägen, men de är där. Sen så har det kommit in lite nya svärdbärare. Det är framförallt de röda som är nya, så det här är lite mixade här i med vildformer och såna här lyrfenor. Och sen så ska vi kika på någon fisk jag inte haft på länge. Det är små påfågelseklider.
alltså Astronotus oscillatus röd tiger kallas den. Det här är ju en sydamerikansk cyklid som blir stor. Uppåt en 35-40 cm. Jättevackra, men kräver stora kar. Och även i samma kar har vi Electric Blue Jack Dempsey. Det var också ett länge sedan jag tagit, lite blyga än så länge bara. Ska vi kolla på en annan rolig fisk. Och tyvärr just nu går lite trångt. Han var bra mycket större än vad jag var beredd på att han skulle vara. Det är en fahacka kulfisk, alltså Tetraodon lineatus. Han är väl 20-25 cm. Så det är en glad liten kravat som visserligen kräver ett större kar och han ska gå ensam för att han är inte jättesnäll. Gillar att äta snäckor och krabbor och musslor och dalt möjligt. Det är en häftig fisk som kräver sitt kar. Jag har även en liten, om man hellre vill ha en liten. 5-6 cm ungefär, så det finns också. Det har kommit in lite nya striatamotisier. Det är en bra fisk om man vill bli av med lite snäckor, de här är snäckätande. Eller om man bara vill ha en bottenlevande fisk som är, ja, ser trevlig ut. Även kommit in Kohaku svärdbärare, de här som är vitröda. Och i samma kvar går det även en molly som kallas för röd leopard. Och sen så ska vi kolla på en fisk, eller två fiskar som jag glömde förra veckan. Det är två stycken rovmalar som inte blir överdrivet stora. Det är Platysilurus mucosus och Goeldiella equus. Och de är nattaktiva så de gillar att hålla sig där det är lite skuggigt. Så de som är lite större och kraftigare i kroppen, som är lite... Oj. Som är lite åt det brungråa hållet där. Det är Goeldiella equus. Han ska bli ungefär en runt 25 cm. Och sen så har du den som är lite plattare, lite gråsilvrig med väldigt långa känselspröt. Det är Platysilurus mucosus som blir ungefär 20 cm. Så där har vi häftiga, udda rovmalar som inte blir överdrivet stora. Femmansbarber. En liten trevlig stimfisk. Den passar med det mesta och som är ett bra alternativ om man skulle vilja ha typ en tigerbarb, men att man inte vill ha en fisk som är så tuff som tigerbarben är. Ett snällare alternativ. Jag ska försöka lite extra pris på citrontetran. Det är en trevlig tetra som blir gul i färgen och har röda ögon. Ordinarie pris är 10 stycken för 120. De kommer köra 10 stycken för 85 kronor. Ska vi kika på en till liten barb. Det är de som är här nere. Det är purpurhuvudsbarb. Det är en häftig fisk för att det blir honan. Den är lite sådär grårandig. Och hannen blir alldeles svartlila. Så bakre delen av kroppen blir åt det svarta hållet och främre delen blir alldeles, ja, lila röd kan man säga. Och de är ungefär som en tigerbarb i beteende, så att ska gå med lite mellanstora fiskar. Helst inte fiska med långa fenor, för då är de där och nafsar på dem. Och så ska du kika på en till liten tetra som har kommit in, och det är de här. Det heter Aphiocarax natereri. Det är en så kallad soltetra. Och man ser ett gäng hannar här utav dem som faktiskt de har lite extra färg. De blir gula på kroppen och röda bak till. Riktigt häftigt tetra.
Sen ska vi köra ett extra pris på en Malawi-cyklid. En mindre Malawi-cyklid. Det här är ju en buna. Som heter Cynotilapia sebroides från Kobbe. Några få som har börjat färga lite grann där. Det här var ju, förr hette den här, den hette Afra. Numera heter den sebroides från Kobbe. Ordinarie pris är 115 kronor styck. Hela helgen så kommer jag köra 6 stycken för 395. Och då kan jag plocka ut honor och hannar. Så 3 honor och 3 hannar brukar vara lämpligt. Så det är nästan halva priset för 6 stycken. Och så ska vi avsluta med en Victoria. Det var de som jag fick in lite nya förra veckan. Jag körde 6 pris på dem nu. Det är Haplochromis Thick Skin. Och som jag nämnde förra veckan så kan de pendla jättemycket i färg. De kan vara nästan svartröda till att bli, som de oftast är, mer åt det gul, ja, gulrödblåa hållet. Mycket paletter på kroppen, så det är häftigt. Ordinarie pris är 115 kronor styck på dessa också. Så antingen kan man ta ett par för 150 kronor eller 6 stycken för 395. Det är inte dumt, och de kan man ha tillsammans med Malawi-cyklider också, utan problem. Det var det för denna veckan. Det var inte jättemycket den här veckan. Nästa vecka så kommer det antagligen lite mer roliga grejer i vanlig ordning. Och jag hoppas att vi får en ordning att vi ses. Gör vi inte det så får vi ha det igen. Hej då!